Hey. Ja, dann ist es schon die Idee auf nothing. Eller die halt war ein Video efter den 2 auf nothing. Efter henne wie hämtar sorg från henne vid skolan del 2 kanske. Ja, det är efter det. Det är exakt. Några sekunder efter. Videon som jag kanske sagt på YouTube när den här videon sätts för YouTube. Ja. Ja. Vad finns i den här plånboken?